This is me. I'm 8 years old and I've just become a landowner. But my land is on the other side of the earth. In school we collected money and bought rainforest. This is me today. Lately I've begun to wonder, is the rainforest still there? Hej! Hej! Hallå! Det var länge sedan. Ja, det var ganska länge sedan. Nästan 20 år sedan. Så ni fick ihop 10 000 kronor kommer jag ihåg. Som ni köpte regnskog för. För så som jag kommer ihåg det så är det så att skogen är räddad. När vi köpte skog så lades den till en nationalpark. Och nationalparken blev större och större när man köpte mer skog. Mm. Och att den är fredad för alltid, det vore ju väldigt bra. Men jag kan inte lova det. Ha, där är jag. The forest was threatened. But we were convinced that we saved it. Had we? I must find out if the forest is still there. Welcome to Costa Rica. And here is Monteverde Closed Forest Preserve. Tumba. Okay. Tumba cabinet. I don't believe that they know exactly where it comes from. The trucks come in and they buy the mahogany in. Cuatro intentos de sacarme del país. Luego acá en este aparecen ya lo que son las muertes de defensores. Cuatro atentados para quitarme la vida.